Uppsala stod inför en tuff uppgift denna Alla helgons helg. Med Stefan Grundberg tillbaka på plan mönstrade man för säsongen ett fullt lag, vilket skulle behövas mot JJ Miller och Borås Basket, obesegrade serieledare. Bortalaget inleder på bästa sätt. Mike Palm gör lagets 9 första poäng och allting rullar på för serieledaren. Uppsala svarar, men Borås hittar hela tiden enkla lägen och gör 33 poäng i första perioden. Oluma Namaka ger Uppsala en viktig push i slutet av perioden och hans buzzer beater gör att underläget bara är 7 poäng, 26-33. Stefan Grundberg minskar underläget till 4 poäng med sin första 3 poäng för säsongen. Men resten av andra perioden är bara Borås, Borås, Borås. Och i halvtid leder serieledarna med 19 poäng, 39-58. Uppförsbacken är stor, men i tredje perioden förändras allt. Uppsala ser ut som ett helt nytt lag och Liam Rush, som varit tyst i första halvlek, tar över och leder laget till 18 raka poäng. När han dunkar i den 18 poängen så exploderar Fyrishå. Mike Palm stoppar blödningen för Borås och bortalaget leder med 5 poäng inför de sista 10 minuterna. Direkt i fjärde perioden åker Palm på sin fjärde foul plus en teknisk och får sitta resten av matchen på bänken. Uppsala vädrar blod och comebackande Stefan Grundberg visar vägen. Först med en 3 poäng och sedan med en and one som ger Uppsala ledningen för första gången i matchen. Men Borås attackerar smart och är kyliga från straffkastlinjen. Tar tillbaka ledningen och Uppsala måste nu göra poäng i varje anfall. Med 30 sekunder kvar trampar Johan Jansson på linjen och Borås får skjuta straffkast när Uppsala försöker stoppa klockan. TJ Jackson får en sista chans. Men hans halvplanskott går inte i och istället blir det en tung förlust, 83-86. Nu väntar 2 bortamatcher nästa vecka, Sundsvall Dragons och Södertälje Kings.